Och de lägger Porschen bakom startbilens vingar. Har nu 100 meter kvar till start. Startbilen har släppt iväg fältet mellan hästar. Så tar två Winning Love hand om täten. Två Winning Love för ett Chivas Blue Race via tredje sex Preussern. Det är två Winning Love för ett Chivas Blue Race. Nu i andra sex Preussern har i sin rygg fyra You The Win. Invändigt som trea, tre Carmen är. Ur den första svängen strax upp till 500 meters passeringen. Två Winning Love för ett Chivas Blue Race. Ledande två Winning Love travar 500 meter på en 13,2. Utvändigt sex Preussern har i sin rygg fyra Jody Win. En bit ner i fältet så är det fjärde inner för 10 Trinity Digato. Som trea i andra spår ser vi 9 Don Silvio. Fjärde ytter för 5 Badon Arlan som femma i andra spår 7 Goodest Princess. Invändigt som femma 11 Ladies Photo. Avslutar gör invändig 8 Lalita Sass. Samtidigt som ledande 2 Winning Love nu kommer upp till 1000 meters passeringen. Ett varv på en 15. Med 2 Winning Love i ledningen går vi alldeles strax ut på slutrundan. Där bakom ett Chivas Bluegrass 6 Preussern som i sin tur följs av 4 Jodivin. Bakom Jodivin 9 Don Silvio. Där invändigt 3 Carmen är 10 Trinity Digato. Vit ner i andra 5 Ballonalan 7 Goodest Princess. Inga rörelser i fältet när vi nu har dem här med 700 meter till mål. Frist på bettet där fram i täten 2 Winning Love. Som har en dryg längd till utvändige 6 Preussern där invändigt 1 Chivas Bluegrass. En bit ner i tredje nu 5 Ballonalan. Men det är långt fram till ledande 2 Winning Love som går in i slutsvängen. Där bakom ett Chivas Bluegrass, 6 Preussern. En bit ner i tredje, 5 Balloon Arlan, 7 Goodest Princess. I vida spår även 8 Lalita Sass. Strax vid upploppets början där invändigt 2 Winning Love. 2 Winning Love, fortsatt med några längd till ett Chivas Bluegrass, 6 Preussern. Klart grepp om det hela har han Åke Lindblom bakom 2 Winning Love.